allihopa och glad onsdag på er. Jag hoppas att du har en glad onsdag. Om du inte har det så hoppas jag att jag kan göra den lite gladare. Kom så får du en kram. Idag mina vänner så hade jag tänkt att vi ska göra en chikellhal. Det känns som att jag gör dessa videos lite annorlunda varje gång. Men idag så hade jag i alla fall tänkt att vi ska testa ännu ett nytt sätt. Vi ska göra en try on chikellhal. Och med try on så menar jag att vi ska prova kläderna här och ni. Så vi kör igång med första plagget. Detta är en helt vanlig svart tisha. Inget fancy med liksom urringningen eller... Den är väldigt tunn, den ser väldigt tunn ut när man bara liksom ser den när man inte har på sig den. Jag trodde typ att den skulle vara genomskinlig, men nej. Väldigt bekväm. Det enda minuset som jag hittar med denna är att den är liksom stretchig över hela. Men precis i denna sömmen så är den, det känns som den ska bara när som helst. Den har inte gått sönder, men jag känner att om jag någon gång är väldigt arg och sätter på mig denna så är det möjligt. Men annars känns det väldigt bra. Denna älskar jag jättemycket. Den är skönt material, stilrent. Inte för att jag kan så mycket om stil, men den är ganska störig här. Jag vet inte om jag har korta armar eller om det är meningen. Förmodligen så är det meningen. Att den är så lång, det är jobbigt. Så jag brukar vika upp den så här, men det känns som att jag förstör själva detaljen med detta. Men så här har jag den i alla fall. Man visar en liten bit av magen, i alla fall jag. Och det kan vara skönt till våren, tror jag, att liksom lyfta lite, jag vet. This I love so much. Jag måste säga, Chikell, tack för era bomberjackor. Jag tycker att den är skitsnygg. Jag har den i storlek M, men jag brukar ha storlek S. Och jag tror inte att jag kunde haft den i mindre storlek. Så om du tänkte beställa en sån här, så ta en storlek större än vad du brukar ha. Så tror jag att det blir jättebra. Just det! Jag hade denna jackan på Guldtuben. Guldtuben var så jävla bra, alltså. Detta är från 2015. Guldtuben var så bra, alltså. Vi måste ta några sekunder och uppskatta hur fantastiskt YouTube Sverige är. Okej, sidospår, vi tar nästa plagg. Att ha på sig denna känns som att ha en isbjörn som kramar en konstant. Oj, oh shit, jag blev yr, jag glömde att spotta. Detta är en klänning-ish. Den slutar en bit ovanför knäna. Och jag tänker mig att ha på mig denna typ en sommarkväll eller en sommardag där det är inte så jättevarmt, vilket är typ alla som har där i Sverige. Den är jättebekväm och stickad är den också. Det är därför den liksom håller en varm. På armarna så är den ribbad och på resten av kroppen så är den typ vanligt stickad, om man kan säga så. Och så har den typ en mudd längst ner som också är ribbad. Så mysigt! Ännu en stickad tröja. Detta är inte som vilken tröja som helst, utan... Detta är min tredje sån här tröja. Det känns som ett guilty pleasure på riktigt. Ja. Jag vet inte varför, jag har bara fastnat för den. Jag tror att det finns i vit och svart också. Så de kan vara näst på tur. Nej, men jag tror att jag har fastnat för dem för att de är så här. När jag inte vet vad jag ska ha på mig så bara sätter jag på mig en sån här. De sitter inte tight. Det är inte jobbigt. De är stickade och mjuka och håller en varm. De har coola snördetaljer. Nice! Det tycker jag. Så där, det var alla plagg från Chikell för denna gången. Tack till Chikell för denna gången, det har varit ett pleasure. Jag hoppas att du har tyckt om videon, om du gjorde det så får du inte glömma att klicka på tumme upp. Kommentera gärna vad du tyckte om detta formatet, det vill säga try on. Ska jag göra mer av det, ska jag göra inte mer av det, ska jag göra, vad vill ni jag ska göra? Alla plagg som jag har visat upp i denna videon plus Chikells hemsida står länkat i beskrivningen. Det var det bara, följ mig på Instagram och Twitter och Snapchat. Så ses vi snart.